God morgon. Den historiska folkomröstningen i Östtimor om landets självständighet har fått en lugn inledning. Vallokalerna öppnade 12:30 i natt svensk tid. Inga våldsamheter har rapporterats och valdeltagandet är enligt de preliminära siffrorna högt. Ser vi en ny asiatisk stat födas? Redan timmar innan vallokalerna öppnade i morse köade tiotusentals östtimoreser med dokument och identitetskort redo. En majoritet av den 500 000 röstberättigade befolkningen i den lilla önationen tycks tveklös inför det historiska vägvalet. Nadare Nyagwa, en som heter Paracius, Paracigare in Timor-Leste, importante, annonsa på tur hoy en día. Rapporterna från de omkring 200 vallokalerna i Östtimor är än så länge positiva. FN som håller i folkomröstningen har fruktat att de senaste dagarnas våld, framförallt från grupper som vill stoppa Östtimors självständighet från Indonesien, skulle skrämma väljarna från att delta, men de farhågorna tycks inte besannas. So far it looks very good. 7 a.m. we have a very good turnout here. This is an area where there's been a lot of violence in the past, and this morning it seems orderly and peaceful. Selama 24 jam tahun kami cari untuk ini. Jadi memang kalau takut atau mati, ini memang pilihan kami untuk pilih. Enligt FN hade så många som hälften av invånarna röstat redan 3,5 timme efter att vallokalerna öppnat. Slutgiltigt resultat väntas inte förrän om tidigast 5 dagar. Jättelandet Indonesien ockuperade Portugals forna koloni 1975 och över 100 000 människor ur den huvudsakligen kristna befolkningen har sedan dess mist livet i inbördeskrig och umbäranden. Processen mot denna FN-ledda folkomröstning möjliggjordes sedan Indonesiens före diktator Suharto störtats förra året. Så Sverige, ytterligare 2 barn med feber har förts till barnsjukhuset i Gävle. Båda har haft kontakt med den 2-årige pojke som hastigt avled natten till i fredags. Läkarna är så gott som säkra på att den pojken dog i akut blodförgiftning orsakad av meningokocker, en bakterie som varje år orsakar upp till 10 dödsfall i Sverige. Den allmänna värnplikten måste vara kvar, annars hotas såväl rikets säkerhet som den demokratiska mognaden hos unga svenska män och kvinnor. Det här skriver ordförandena för de 3 stora fackförbunden, LO, TCO och SACO, i Dagens Nyheter idag. Nu hårdnar diskussionen om hur många svenskar som egentligen ska göra värnplikten i det framtida bantade försvaret. Överbefälhavarens förslag om att bara 15 000 personer ska göra lumpen varje år får hård kritik från ordförandena i de 3 stora fackförbunden, Bertil Jonsson i LO, Anders Milton i SACO och Sture Nord TCO. Ja, det som oroar mig mest, det är att över tid kunna upprätthålla folkförankringen av försvaret med så små grupper. Alltså det är en väldig risk med så små uttagna till utbildning att de som vill göra värnplikt inte kommer att få göra det. De som söker om vapenfri tjänst kommer inte att begripa varför de inte kan få det. Skillnaden blir så stor när gruppen blir liten, och över tid så riskerar det att hota folkförankringen helt enkelt. Eftersom allt färre skulle göra sin värnplikt blir det också svårare att rekrytera officerare och frivilliga till FN-insatser och att bygga upp försvaret i händelser av krig, anser Sture Nord. Istället bör 15 000 personer göra en värnplikt av normal längd och övriga göra olika kortare utbildningar inom försvaret. Fackföreningsledarna kräver nu att försvarets ekonomiska ramar utökas så att den allmänna värnplikten kan omfatta samtliga unga svenska män. Israeler och palestinier kommer senare i veckan att inleda nya förhandlingar om det fredsavtal man egentligen redan kommit överens om. Uppgifter igår talade om att en överenskommelse ligger inom räckhåll. Nu påpekar båda sidor att flera svåra frågor återstår, bland annat frigivningen av palestinska fångar. Den palestinska förhandlaren och parlamentsledamoten Hanan Ashrawi är skeptisk. Yes, it's very clear that we have entered into a slippery slope, a process of renegotiating signed agreements, of amending agreements, of renegotiating technicalities and side issues, of amending timetables and negotiating over new timetables, and at the same time have lost track of the real substance of negotiations.
Närmare 3,5 miljoner människor har svultit ihjäl i Nordkorea sedan hungersnöden började i landet 1995. Det uppger en buddhistisk hjälporganisation i Sydkorea idag. Uppgifterna bygger på intervjuer med 2700 människor som flytt till Kina undan svälten de senaste åren. Tidigare så har beräkningar gjorda av västländer tytt på att antalet omkomna av svält i Nordkorea legat mellan 1,5 upp till 3 miljoner människor. Regeringen i Norge överväger en lagstiftning om fler kvinnor i företagens ledningar och styrelser. Det skriver Dagens Nyheter idag. Den norska regeringen vill till en början ha 20 och så småningom minst 40% kvinnor i företagens styrelser. Idag utgör andelen kvinnor i norska bolagsstyrelser bara några få procent. Och lika illa är det i Sverige. Men det finns undantag. Föreningssparbanken har sedan flera år kvoterat vid tillsättningen av de lokala bankernas bolagsstyrelser. Och idag ska minst 40% av styrelserna utgöras av kvinnor. Det är betydligt över genomsnittet. För näringslivet i stort är 3,7% av de ordinarie styrelseledamöterna kvinnor. Beslutet att könskvotera togs av dåvarande Sparbanken 1992 och följde med vid bildandet av Föreningssparbanken några år senare. För Föreningssparbankens del innebär det här att man på några få år har varit tvungen att rekrytera 425 kvinnliga styrelseledamöter till de 135 lokala bankerna. Enda undantaget från det här är bankens centrala styrelse. Där är endast 30% av ledamöterna kvinnor. Idag inleder Göta hovrätt resningsmålet mot den förre Boforsdirektören Mats Lundberg som än en gång står inför rätta misstänkt för smuggling av krut till Östtyskland 1985. Lundberg har tidigare friats 2 gånger av tingsrätten i Karlskoga senast i våras efter att nya uppgifter hittats i den östtyska säkerhetstjänstens arkiv. Så morgonens marknadsnoteringar. Tokyobörsen har hittills gått upp med 1,3%. En dollar kostar 8,32, en euro 8,70. Och igår kväll så avslutades friidrotts-VM i Sevilla, Andreas, och det fanns ju ganska gott hopp om en svensk medalj ända in i slutet. Det gjorde det, för under avslutningsdagen nere i Sevilla så avgjordes bland annat höjdhoppsfinalen och det var väldigt nära att vi fick en medalj till. Men Kajsa Bergqvist fick nöja sig med en fin fjärde plats. Kajsa var felfri fram till 1,93 här. Som hon klarade utan problem. Även 1,96 gled svenskan över i det första försöket. Sen låg ribban på svenska rekordhöjden 1,99. Här Kajsas andra försök. Men hon rev ut sig på höjden och blev alltså 4. Inga Babakova från Ukraina segrade. Hon var en av 3 kvinnor som klarade höjden 1,99. Är du nöjd eller är du missnöjd? Jag hoppar på toppen av min förmåga och jag gör en jättebra tävling. Jag tar 96 felfritt. Så att jag måste vara jättenöjd, men det känns ju snöpligt att missa en medalj med så liten marginal. I alla avslutande finaler igår tog Danmark sin enda medalj av en av mästerskapets största favoriter. Wilson Kipketer från Danmark tog sitt tredje VM-guld på 800 meter, men inte utan problem. Sydafrikanen Hisekel Sepeng stred tappet ända in till mållinjen och förlorade med bara 0,02. Guldet till Kipketer och tiden 1:43:30. I den femte omgången av spjutfinalen slog Aki Parviainen till. Kastet mätte 89,52 och guldet till Finland. Bahamas med bara 250 000 invånare vann damernas stafett över 4x100 meter. Frankrike 2, Jamaica 3 och USA bara 4. Bättre gick det för de amerikanska herrarna, men det behövdes en världsmästare på den sista sträckan. Morris Green avgjorde. Silver till Storbritannien och brons till Nigeria. Avslutningsvis den största friidrottaren i VM-historien, amerikanen Michael Johnson. Han förde USA till seger i stafetten över 4x400 meter och är den enda som tagit 9 VM-guld.
Därmed lämnar vi friidrotts-VM. Nu tennis istället. Sent igår kväll tog nämligen Magnus Norman sin fjärde ATP-seger för året. Lika många som världsettan Pete Sampras faktiskt. Han vann Hamlet Cup på Long Island, USA. Norman i finalbesegrade spanjoren Alex Correa med 2-1 i set. Tiger Woods vann World Golf Championships, VM i golf, som spelas i Akron, Ohio. Under den avslutande rundan jagades han av US Open-tvåan Phil Mickelson, som ett tag var i delad ledning. Här sänkte Mickelson en birdie putt på det fjärde hålet. Woods lyckades i alla fall rycka undan trots en bogey på det sista hålet och vann med ett slag. Jesper Parnevik slutade på 27:e plats och Jarmo Sandelin blev 28. Så allsvensk fotboll. Örgryte har haft problem med målproduktionen under hösten, men igår lossnade det hemma mot bottenlaget Hammarby. Det var dock Hammarby som tog ledningen på Gamla Ullevi. Inhopparen Mattes Hestan rullade in 1-0 drygt 20 minuter in i andra halvlek. Hammarby backade hem och med 10 minuter kvar kvitterade Marcus Albeck för Örgryte. Och bara 3 minuter senare avgjorde samme Albeck Örgrytes seger med 2-1. Halmstad tog emot Kalmar som drabbades av en utvisning efter drygt en halvtimme. Dennis Nilsson fick lämna planen. Kalmar stred men lyckades inte stå emot hemmalaget. Henrik Bertilsson gjorde det enda målet med 10 minuter kvar. Halmstad-Kalmar 1-0. Norrköping tog årets första bortaseger mot ett försvarsvagt Trelleborg. 1-0 gjorde Jonas Wallerstedt för uppskötarna efter en knapp halvtimme. Thomas Olsson ökade på till 2-0 strax före paus. 3-0 kom inledningen av andra halvlek genom Mattias Östberg. Norrköping vann till slut med 4-0 över Trelleborg. Och här har vi resultaten vitt på blått. Halmstad, Kalmar FF 1-0, Trelleborg, Norrköping 0-4 och Örgryte Hammarby 2-1. I tabellen gick Örgryte upp på andra plats efter AIK på samma poäng som Helsingborg. Norrköping passerade Frölunda upp till 9:e plats. Motor. Kenny Breck slutade 10 i Indy Racing League-loppet i Colorado. Greg Ray vann och med 2 deltävlingar kvar att köra i IRL-mästerskapet är Ray i sammanlagd ledning. Breck ligger på 3:e plats. Regerande Formel 1-världsmästaren Mika Häkkinen toppar återigen den sammanlagda VM-tabellen. Finländaren i sin McLaren slutade 2 i Belgiens Grand Prix igår. Hans stallkamrat Dave Coulthard vann loppet. I sammandraget är nu Häkkinen en poäng före Ferraris Eddie Irvine som igår slutade 4. Och det var alltid sportväg för nu, det Niklas. Tack för det. Nu närmast blir det reklam. Därefter bjuder Malin på en väderprognos. En svag högtrycksrygg passerar landet samtidigt som nya fronter med regn väntar på Atlanten. Systemet vid Brittiska öarna, Nordsjön och Norska havet är på väg mot landets västra del. Det kan vara rätt mycket moln till en början och någon regnskur i Stockholmstrakten. Men senare så blir det övervägande soligt väder i den södra delen av landet. Senare så ökar molnigheten igen i väster och ett regnområde kommer in över västkusten. Och det når in över de inre delarna av landet till kvällen. Regnet blir bara kortvarigt och beräknas ge upp mot 5 mm som mest. Det kan vara rätt mycket moln till en början även i den mellersta delen av landet. Men fram på dagen så blir det soligt, framförallt i kustlandet. Under dagen så kommer dessutom ett regnområde in över fjällen. Vi får svaga till måttliga sydliga vindar. I den norra delen av landet så blir det ganska molnigt på många håll. I fjällen så kan det komma något regn. Senare så kommer frontregnet in även här med början i söder. Vi får måttliga vindar omkring sydost. Till imorgon så har fronten rört sig till de östra delarna av landet. Lågtrycket i norr blir ganska svagt men ger regn i Norrland. Lågtrycket i söder fördjupas så småningom och ger regn troligen även med åska vid Öland, Gotland och eventuellt även upp mot Stockholmstrakten. I landets västra del så lättar molnen men det fortsätter att bildas skurar. Störst chans till sol ser ut att bli vid västkusten. Vi får mest svaga vindar sydliga vid ostkusten, annars mest nordvästliga.